Non, mais pour toi. Donc, j'ai mis le match. Minus. Allez. Kom igen gula! Lukas! Ja, Oj. Oj. Oj.
Jag såg inte. Det är på stationsvägen, de är ju så dyra. Det finns inga ungdomar som har råd att bo där, tänkte jag. Fast himmelriket brukar inte vara så billiga om heller. Ja. Ja, men det, ja. Undrar om inte Kasper också hade en sån. Han skärmade av så han hade en sovalkov och så blev det ändå skapligt och skulle bli i sidoverum. Och så blev det skapligt med... Ja, vad spännande för honom, ja. Ja, men det vill jag ha. Hej gula! Ja, precis. Jo! Gula! Verkligen alltså. Kom igen nu gula! Ända sen hon var små.
Nej. Nej, det är jag som summar. Ja, precis. Kom igen, Halfen! Hej då, gula! Ja, det är bra! Yeah.
Jag träffar barnen och åker ansiktet. Din man. Nej. Jag har inte. Kom igen nu i fan! Inte näsan igen. Han har redan opererat näsan. Va? Är det sant? Ja, han opererade näsan för ett år sedan. Men det behöver inte vara kunde andas igenom. Men det behöver inte vara så. Det kan, får man, det kan blöda för... Men var det näsan? Det ser ut som näsan. Det ser ut som näsan.
Jo, du ser bra, Stefan. Kan vi byta briller? Vi pratade om det i frukosten igår faktiskt. Jag sa det, vänta tills du bryter näsan nästa gång. Han har bytt täppt ena när jag får det. Snacka om maximal otur. Ja, precis. Är det din pojk? Ja, det är min. Ja, om man får i huvudet så jag att jag får vara som en lömtöckna, då skulle det vara på en gång. Jag vet inte om det var så. Nej, jag såg inte. Jag såg inte. Det var på huvudet eller på näsan jag blödde. Man fick en vätskepan. Men det är nästan fara skad om man ska i huvudet, då ska man inte anstränga sig. Var det Anders som fick sån illa? Ja, det är näsan. Det är näsan. Han fick med stora hjärtat. Ja, det var ju. Om du är riktigt raggör. Ja, men då, visst kom väl ambulansen då? Thomas, ska du köra vattenbreaken så gör det samma. Ja. Men det är lätt att en armbåge stinker upp. Ja, det är inte mer. Nu har de så lätt skit av sig. Ja. Ja, så som händer. Jag tycker han var bra då, men så här långt räckte han. Det är så blåst och sönder. Jo. Vad säger du? Det är snabbare bara när man är så här varmt. Kör! Ja, han kliver om. Han kliver om. Kliver. Släpp den, släpp den. Han ser inte det. Är du med bara kvar? Det var faktiskt en oskjöst eller oskjöst. Det är sånt som hände. Ja, det var ju inte med avsikt i alla fall. Kom igen nu, gula! Jonas! Nej, jag tror inte han blir det. Det är så att han sa. Ja, han har fått det i huvudet så kan han kliva av till det, men det är näsan så. Du får inte spela om han rör i alla fall. Nej. Jobba gula! Här istället för axeln.
Är det byrån som är problemet? Är de trånga gångarna fram? Ja, han är krossad näsan när han spelar i Österåker. Ja. Och sen fick han täppt igenom näsan, så då opererade han det. Men han har fortfarande lite täppt, så han skulle bara göra om det. Bort med det! Bra Samuel! Jobba på dem där nu då! Spring, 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 spring! Heja gula! Kom igen, kom igen, kom igen! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Vad händer nu? Ja, vi får inte allt! Han är som en boxare. Men det kan vara vanligt med som det som blöder också. Att inte rymmer med det. Plan halva nu gula. När jag får. Jag kommer igen. Kro. Jobba på den. Kom igen gula! Slarvat lite om bollen, de har en mening men det är för lite matcher. Kom igen nu! Mer! Nej! Aldrig! Akta kameraman. Jobba med Heifel!
Hoppa, hoppa, hoppa! Lägg på! Åh, spring! Kom igen, gula! Kom igen, gula och röda. Ja. Och sitter med en röda. Ja, vad var det där då? Jobba där, gula! Bryt! Vad är det då? Axel tror jag. Vi ser Stadsparken som aldrig har matchen. Det känns som att det är jättemånga målchanser. På en halvtimme spel. Kom igen nu! Hans! Hans! Akta ryggen bara! Linus! De måste prata med honom. Kom igen, gula! Nej! Ja visst vet du, han är ju vass den där tian vet du. Åh herregud! Bort! Men jag tror jag får... Åh herregud! Lugn! Stå Agibo! Stå Agibo! Stå Agibo! Stå Och nu har jag förlorat så att ni måste ställa mig. Heja gula! Hej Eiffel! Nej. Jobba, jobba, jobba! Jävla. Nu. Snälla. Nej. Där var den där.
Jättebra, det är bra grabbar. Bra finalen. Ja, bra, behövde vi den. Och kylan är fett då. Det är som en gryta där nere. Ja, fruktansvärt var det. Och det är mot andra hållet. Hallå! Nej, det är inte låst. Heja, heja, du! Kom igen, Linus! Kom igen, grabbar! Gul, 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 gul! Hej! Samuel! Vad synd! Ja, precis. Vilken uppoffring va? Oh, ja, oh ja. Bollkalle på sin höjd alltså. I den 38 matchen utifrån gästande Vigby Wong IK-ledningen med 0-1 målskytt nummer 8, Erik Herre. Hjälp honom då. Hjälp! Nej. Lyfter! Mer! Kom igen, kom igen! Oj. Höger, andra,
Ja. Köpte du upp hela kiosken du? Jag försökte men det gick inte. Nej. Sluta med boll, sluta med. Nej det var högt. Kämpa sista nu då Hebe! Vänd och vänd! Det är så mycket spel på den där planen. Hej! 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 H
Jobba! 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 Håll den utifrån! Håll den! Det tar blåsen här inne från mig. Vänder vi. Håll den, bra! Kom igen, helt rätt. Akta! Ja! Håll den! Vad är det för motljus? Det är kort på en sak. Prata mer. Bra Samuel! Viktor! Men jag antar linjen om man ser bättre än vad vi gör. Jag tycker de går för hårt med dobbarna före. Ja. Där har vi slut på den första halvleken.